Hej, välkommen in på banan till start nummer 17, Frida Rindestad och Buberen. Start nummer 19, Ida Sundin håller sig beredd. Inne på banan har vi Lina Wittberg, hon rider kedjan och tävlar för Ångerid Club. Lina, varsågod och rid. Där har vi Lina och Kjellan i mål med 12 fel på hinder, tid 87,81 sekunder. Ger då ytterligare 5 fel på tid, summa 17 fel.